resan fortsatte. Ja, ja, ja. Lycka till med genom kunskapen. Ja, ja, visst. Det låter bra. Rösnar du aldrig på fisk? Nej, jag äter fisk varje dag. Du gör det? Ja. Möja dansbanan, vilka minnen. Lukten av kokoshårspray. Slagsmål. Det var ett sånt jävla ös. Bom, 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 bom. Gotta shoot your eye down. Take you in my arms. Alltså, nu ska jag åka och filma lilla hjärtat. Love that is true.